På gång hit nummer 7. Ska vi se om det är den som är snabbast upp. Det är en Tybeck från Dals i sitt Volvo-skåp. För en Svenroth. Då har vi Varbergsåkan. Det är Pontus Eriksson på ett... Sen har vi de två Audi-åkarna där bakom. Andreas Mattsson och Jörgen Vandenberg. Sen har vi... Ja, vi har en varning på den här tydligen. Tajt mellan de två Audi-förarna, Mattsson och Vandenberg. Och tyvärr verkar det som Pontus Erikssons bil går upp där borta. Ja. Ja, han lämnar den i alla fall. Men det är ingen av de bilarna i täten som vet upp än i alla fall. Det är Tybeck för Svenroth. Gasar på igen och det är Tybeck fortfarande i ledningen för Svenroth. Vi ser om Svenroth försöker på innen här. Nej. Ja, då har vi en bil till som har gett upp. Det verkar som att Jörgen Vandenbergs bil har gett upp. Den ryker inte från det motorn, så att prova ner vad som har hänt där. Vi har bara målrakan kvar här och det är bilen Tybeck som tar hem 7 poäng för Svenroth. Jajamän. Sen har vi Mattsson på en tredje plats och så får vi ha ut två stycken bärgningsbilar här nu.